Vad tänker du när du tänker på Ingmar och Stig och den där tiden? Ja, alltså det var ju så enormt stort. Jag vet inte. Var du född då? Ja. Vi hade ju en fröken som var så otroligt intresserad, så att vi tog ju en paus då ni skulle åka, så man fick se både första och andra åket. Så att det var ju enormt stort. Sen kommer jag ihåg vi lekte ju att vi var Ingmar och Stig, jag och min lilla syster, och satte upp stolar i hemmet och sprang med. Vem var Ingmar och vem var Stig? Ja, jag var ju alltid Ingmar och lilla syster fick vara Stig. Men, och det var ju liksom förbehållet, storebror så jag fick ju bestämma. Men det var ett år Stig då du hade ett fantastiskt bra år och vann en hel del. Mm. Och det var enda gången syran fick vara Ingmar och jag var Stig. jag gjorde faktiskt samma grej. Vi byggde upp en backe mot förrådet hemma. Och så klättrade vi upp på staketet upp på förrådet och åkte miniskidor ner. Satte ett par stavar bara, så körde ett par svängar. Och vi lekte också att vi var Ingmar och Stig. Men faktiskt så lekte jag ganska ofta att jag var Plex. Och jag stod och tog tid och kommenterade det. Det var ju så vi började också. Ja. Vi satte ut stavar i Stigs potatisland, Perland.